you're unable to take your call at the moment, please leave a message at the tone. Ja, mitt namn är Bogie Eriksson. Jag vill ringa in och nämna någonting kort bara om det här med Viela Scaris. Den här podcasten som ni sänder ut. Radiomediet är dött. Internet är här. Varsågoda. Ljudet av någon slags elektrisk trase som går runt i skärtis på någon utvecklingsstörd. Det var så Erik beskrev min fina signaturmelodi som jag hoppas vi har fått mycket respons på Facebook sen förra veckan. Hur lång tid tog det att göra? Och vad tänkte du? Det tog nog en två nätter tror jag. Och jag skrotade är det fulla nätter? Nej, och en var jag nog full tror jag. Nej, alltså är det hela nätter? Nej, jo det är det nog. Det är det nog två. Hela, nej jag var helt trasig. Ja. Jag hade åkt långbord. Nej, men vadå? Den är väl fin? Den är väl fin signatur? Man får lyssna på första programmet för att förstå referensen till långbord. Ja, vi kanske byter den signaturen. Eller känna dig. Jag får väl försöka nej. Göra det. Nej, det är inte det. Jag ställer frågan av ren nyfikenhet. Ja. Skit i signaturen. Hur många dagar skippar du från jobbet för att göra ingen signatur? Ingen alls faktiskt. Nej. Hur jobbar du, Jörgen, egentligen? Jag jobbar här på produktionsbolaget Munk som alltså gör det möjligt för oss att göra den här podden i Sven Wolters privat eller kryp in här. Men du verkar vara väldigt fri i din rörelse. Hur du jobbar. Fri, säger du. Men går du på kom lön någon gång, eller är det liksom nej. Går du på något bidrag? Ja, men är det någon sån här vikariat? Nej. Jag är ju en delproducent av ett rag. Det är inte lilla Alfadje som har krävt att få stå som producent. Nej. Det hade ju varit jävligt skönt. Det är ju så amerikanskt att kräva att man får vara som producer. Exekutiv, som man får lite mer lön. På tal om karaktärer, Sara. Ja, just det. Så tyckte jag att vi skulle ha fler. Ja. Har du någon karaktär som du kan göra något med? Nej. Absolut inte. Utan det var mer om ni skulle göra något. Ja, exakt. För du vill själv inte göra någon karaktär. Nej, du vill bara sitta och fnissa. Alltså, jag kände nog det att jag fnissar väldigt mycket förra liksom, men, podcasten. Är det, undrar om folk tycker det är störigt. Nej, men jag tänker att de tycker... Ja, men är det, ser du det som din roll i gruppen? Att fnissa, ja. Ja, jag är fnissaren i gruppen. Ett fnissplank. Och lyssnar ombudsman. Sånt som Sean Banan måste ha typ 20 när han kommer på sina idéer. Ja, just det. Han bjuder in 20 fnissplank och sen säger jag gör en film om det här. Och så sitter han och fnissar. Han bara, perfekt. Och så kör han bara. På film, ja. Jag tycker det är helt fantastiskt hur de tänkte att Sean Banan-filmen skulle bli. Ja. Att de har distribuerat den i 90x, vilket är typ mer än Hamilton. Ja, nej. Och den har gått. Den har haft utrymme i de allra största salongerna över hela landet. Men har den haft premiär ens? Mm. Ja. Och hur har ni på premiärdatumet så var det 12 betalande. Nej. på men vadå, på premiär går väl alla gratis? 12 betalande. Det var Peter Haber som ville göra rätt för sig. Peter Habers fru. Sen nej, jag vill faktiskt betala. Tonvald. Ja, men det var väl 14, efter ett par veckor så var det 14 000 som hade sett den. Oj, är det dåligt det? Ja, när den gick i salongen som tog 500-600 åt gången. För mig... 14 000, det är ändå... Är det bra eller dåligt? Jag vet det är inte. Dåligt. Är det dåligt? Alltså, med tanke på marknadsföringsinsatsen. Men det är många gymnasieskolor. Men så här, jag tycker ju oftast att de filmer som är riktigt... Anledningen till att man blir förbannad på filmindustrin i Sverige är att man tycker så här, hur fan kan de där filmerna få stöd när det handlar om så här, Sean Banan och Göta Kanal 3 och sådär. Men det är för att folk går på dem och det blir succé varje gång, liksom. Eller hur? Ja, så då är det ju dubbelt hat som man känner. Jag känner så i alla fall. Så Sean Afrika 2 kommer nog inte få några pengar. Nej, det kommer inte få. Men man känner sig hat mot dels Filminstitutet och dels mot svenska folket som går och ser skiten. Ja. Men svenska folket har hatat länge. När det kommer till den här filmen så blir man ju glad då att svenska folket fattar det och skiter i och går dit och ser den. Att det är såhär, fan vad gött. Bra. Svenska Filminstitutet är idioter, hjärnsprängda. Är det hon Sveiberg fortfarande som sitter där med en jävla... Nej, det är det inte. Nej. Men hon kan ta en del av sleven, för hon har fan varit med på de här jävla Göta kanalresorna. Är det hon han, alltså, hennes man, han Henrik. Nej, det tänkte jag också. Studiemannen. De är lite lika, samma... hårfärgen i alla fall. De var siamesiska tvillingar från början. Och skar dem. Ja. Hon var väl en vårta bakom öret på. Ja, Henrik är, kan jag säga, för de som inte vet om det är ju studioman och alltid med i varenda stor Melodifestivalen. Ja, bland annat. Verkligen ett kvasikändisskap. Han har... Stor och blond och syns överallt. Och har mycket sameslöjd på armarna. Man kan använda sig gärna i inslag och så. Armband. Han tog ju över den grejen från Christo B. Pejmo. Aha. Som var...
Var han liksom en studioman i bild? Han var studiomannen i bild hela tiden. Var då? Men då är det ju inte bra studioman. Nej, men, alltså just om han syns. Liksom. Men det blev hans grej. Det blev hans grej att han plötsligt dök upp där och stod och pratade med någon programledare. Ja, nu gör vi så här. Höll en bom. Och så någonting så här hela tiden. Christer B. Pemo. Som tyvärr gick bort för några år sedan. Ja, men du menar han som var på Skansen? Han fick cancer. Ja, bland annat. Han fick cancer och det var så här. För han hade haft sånt stort jävla headset på sig. Och jobbat på den tiden när strålningen. De använde kroppen som antenn typ. Körde upp en probe i arslet och så sände de via revbenen på honom. Och så fick han kommunicera så till OB-bussar. Då dör man ju av cancer till slut. Så funkar det. Tyvärr. Men Christer B. Pemo var liksom föregångaren i studiomannen. Han såg jävligt snäll ut han. Jag vet ingen aning om det. Jag undrar om våra lyssnare har en relation till. Vad heter han? Nej, men det kan de säkert skaffa sig via men det, han var i tidningen också när han var sjuk, kommer jag ihåg. Att han, så stod han framför Skansen scenen på något foto och var så här: nu är han sjuk, den lille rackaren. Jag vill absolut inte negligera hans sjukdom. Verkligen inte. Nej, men jag känner att du gör det. Att du lite gottar åt att han är död nu. Att du kan frossa i det här att han har en familj som sörjer. Så här är det lite Vi Lascaris, ha? Vi kastar oss mitt in i ett samtal. Förra fredagen lämnar vi ju er som lyssnar, om det nu är någon. Hängande i ett vakuum. Kan man se det på något sätt? Nej, det kan man inte. Man kan kolla om de laddar ner på iTunes. Jag har hört detta. Ja, detta har jag fått återberättat. Det har ingen aning, jag vet inte vad iTunes är ens en gång. Nej. Men jag har fått det återberättat för mig. Att det man kan behöver se inte nedladdning. Dra egentligen hur det går till. Det är en digital kornbod för kultur. Vi kommer ha svårt att veta hur många som lyssnar. Så ni får jättegärna höra av er på en grupp som finns här. Via Lascaris. Via Lascaris-gruppen på Facebook. Vi lämnar er hängande som sagt i ett skotthål. Jag måste fråga, är det som Lascaris? Nej. Lascaris. Nej. Googla Via Lascaris om det är ett problem för er. Och förstå. Men står det vid fonetisk text. Försök via Eniros karttjänst att gå in på gatan. För det är helt omöjligt. Det är som lakris för dyslektiker. Ja, det är lite som att komma in i ett samtal här runt det här bordet. Ett dinglande bord framför oss. Förra veckan så satt du här på samma plats, Fredrik, och berätta om ditt ljugande som har blivit en black. Det var ni som bad mig, ska jag bara... Ja, fast det var lätt att få det. Ska jag summera bara? Fredrik hade berättat förra veckan att han åkte till Italien till ett lyxhotell själv. Tog in på en bröllopssviten. De trodde att han skulle ha sin fru med sig. Och de frågade, var det din fru? Då sa han, min fru har dött. Vi har gift oss och hon dog. Nu åkte hit själv som en hyllning. Och då tyckte personalen synd om honom. Och då så fick han mycket fringisar, fruktskålar, låna båten till hotellet gratis. Och så vidare och så vidare. Och också blommor, eller? Och blommor. Eller är det bara att du är väldigt förtjust i snittblommor? Jag tycker det är trevligt med snittblommor. Och du ställde en fråga, Jörgen, vad var det för någonting? Jo, jag var lite ute efter om vi skulle ta och försöka bena ner den här lögnen i när sånt här händer. Koka ner, bena ut. Ja, koka av. Nej. Avkok. Vi har så att säga något som rinner ut från den här lögnen när vi är klara. Och det är jag ute efter, Fredrik. Ja. För vi tog också upp din lögn om arvingarna och sådär. Ja. Det här sker förmodligen ganska spontant, tänker jag mig. Alltså, någon frågar då, vad är din fru på så här, bruten Italien engelska? Liksom. Ja. När föds lögnen? Börjar du svara liksom så här... Och så kommer liksom, eller när, hur länge du planerar det här? Nej, jag har inte planerat det, utan det går... Glaset är tomt. Det går jättesnabbt. Jag smakar lite då. Alltså, det sker i stunden. I och med att han ställer frågan, i det här fallet var den han, så föds det där. Och sen så... Vi provar då. Sir, I have to ask you, sir. I have stood in the corner and collected my courage to ask you, where is your wife? Ja, men hon är så död. Glad kan han inte ha varit. Ja, hon är. Gör det en gång till, men fråga lite. Excuse me, sir. Ja, precis. Han är ju ändå lite så nervös. We have been talking in the personalstyrkan här från Dena Line. Vi har lite kickoffar i sin hotellfoyen bredvid. Och vi pratar länge och undrar, vad är killens fru? Ja, hon är död, Ja, men när föds då? Ja, men där, alltså precis, när du har ställt frågan, när jag har uppfattat frågan, där föds den. Men det är ju ett sjukt beteende. För att normalt om någon frågar en någonting... Jag känner igen mig exakt. Det kan ju vara ett bra trick sådär, om man vill verkligen få ut sanningen ur någon. Då är det ju, man ställer en rak, snabb fråga. Oväntet så kan man nästan inte göra något annat än att svara sanning. Men du gör tvärtom, du fungerar... Ja. Fast det är nog någonting som blivit sämre med åren, kan jag känna. För jag har inte... Sämre? Ja, det har inte blivit bättre. Jag har ju inte gjort detta på väldigt länge. Men har det blivit värre? Alltså, gör du mer eller gör det... Nej, jag gör det färre. Alltså, jag har svårt att få till... Du har blivit en normalare människa med åren. Kanske. Fast jag kan hålla med, det är lite tråkigt. För jag har ett sånt exempel, var när de frågar mig från Aftonbladet. Nu minns jag inte alls frågan, men jag blev så Var är din man?
Ja, handlar det om Johan då eller? Nej, utan en sån här, du vet, frågor på baksidan. Mm. När det är en kändis längst ner och så, det var inte jag då, men när det, alltså, hörna, du var inte kändisen. Det var Johan. Jag var bara en vanlig människa som de skulle fråga. De ringde Johan. Nej. Och så frågade de, har du någon annan där som vi kan ställa en fråga till också? Nej, på stan. De kom fram så här till stan. Ja. Ursäkta, kan vi ställa en fråga? Jag kom från Aftonbladet. Och i det fallet så är jag så jävla ledsen att jag inte ljög. Alltså att jag inte bara gör, nej, jag skulle bara sagt att jag hette något annat. Eller när de frågar hur gammal är du, då skulle jag sagt 13. Jag bara önskar att jag hade ljugit, för det är så jävla meningslöst, det är så tråkigt att läsa. Och så tänkte jag, om det hade stått så här, jag säger, jag heter Ann Ahl eller något sånt. Om man hade gjort liksom den grejen, så hade ändå folk så här, fast titta på ditt namn har väl redan lite en sån klang, om man säger. Jo, men jag hade kunnat ändå spä på det lite till. Liksom. För sen Sarah Young svarar på frågor efter om det. Men jag bara önskar att jag ljög. Ja, jag förstår det. Jag blev så tagen. Men jag skulle skriva med stan. Jag jobbar ju på MTG som jag har TV3 och TV6 och sånt där. Och när man ska in på det stora huset så måste man skriva in sig i en dator, så här, besökar dator och få en sån här lapp. Ja, som på Sveriges Radio och på SVT. Då plojar vi mycket med de där lapparna. Ja, det plojar. Och så skulle jag ploja med den, så skulle jag skriva in, du vet, vad jag hette och vad jag jobbade. Oftast vad man jobbar på för företag är roligast att ploja. Ja, jag jobbar på så här Rövhuset AB. Typ. Skrik in i ett brinnande hus. Ja, det var ett ännu bättre exempel. Det var där, huvudet på spiken. Men skitsamma, jag önskar att jag hade kommit på det. Kommer gräma mig när jag kommer hem. Det är där sånt man jobbar fram. Man står där. Men när jag skulle skriva mitt namn så skulle jag skriva så här, du vet, Rövensson eller någonting. Nej, det skulle och då bara hoppade det upp liksom så här, Rovander eller någonting. Ja, som någon i basen som finns. Ja, som fanns där. Och det namnet var nästan värre. Det var nästan så här, du vet, det var nästan en våldtäkt inbakad i den personens namn. Så jag tog det direkt. Jag bara, ja, det är jag. Och de bara, men du jobbar, jag får inte passerkort. Jag tappar bort det. Ja, välkommen in då. Men jag ska bara rekommendera att inte blanda Cola och Baileys. Nej, det säger inte. Det finns ju en klassisk sån här shot, vad heter cum shot heter, va? Man har Baileys och typ Trocadero eller något sånt där. Jag kommer inte ihåg. Men Baileys i alla fall, och den koagulerar så den blir så slämmäcklig. Som påminner om det någon nästan lite här. Cum shot, ja, kom, alltså, ja. Ja. Skit i det, finns också abortion, en jävla god shot. Aha. Det är ju som så här, två lager, det är väl tequila och så typ vodka eller något. Och så i mitten häller man sån här tabasco. Så att det är någon sån här röda strimmer in i mitten av, som liksom lägger sig i mitten som något litet lager som strimmar ut. Va, du är ute och testar igenom så att säga, de morbida drinkarna på listan. Mens-shotsen. Men som abortion, inte riktigt samma sak. Det beror på vilken typ av liv man lever. Ja, nej, men hur mycket lut man dricker i veckorna. Jag har snöat in lite grann på det här med att dyrka upp lås. Alltså ur ett privat perspektiv? Ja, ur ett privat perspektiv. För det var någonting jag var så fascinerad av när jag var liten, kommer jag ihåg. I filmer när de gled fram till ett lås och så kunde de öppna dem med hjälp av några grejer de hade i fickan. Ett GM eller? Ja, men ett GM. Eller om de hade dyrkar också. En man fisk. Var så här, dyrkar skulle man ha. Mm. Och så för några år sedan såg jag en sån här bild på en sån här dyrkpistol. När jag flög till USA, sån här katalog ni vet, med så här in-flight... Eller vad heter den? Skymall, där allt bra finns. If we let you in. Ja, men så var det så här. Och så kollade jag på YouTube igår och tänkte så här, fan, det måste ju finnas en film om hur man dyrkar lås. Det fanns ju miljoner filmer om hur man dyrkar lås och hur man lurar Coca-Cola-automater på läsk och hur man liksom allt sånt där. Och nu Sander tappar hakan! Han bara, varför har jag jobbat med arbetsförmedlingen i flera år och gjort reklam för dem när man tydligen kan få saker gratis? Jo, men då med det här med låsdyrkningar. Jag är så sjukt inne på det nu. Jag kommer köpa ett hänglås och sätta med. Ja. Jag har inte testat alls. Jag måste ut och kolla på filmen och fått fram så här. Det här måste vara enkelt. Du har nog testat, Jörgen. Jag har testat. Och jag var ju också jävligt fascinerad av som barn. Liksom. Köpte du dyrkar? Farsan hade ju ett sånt där, vad heter de här tunga? Du kan märka dem, Erik, på skåpen. Kassaskåp. Frans Jäger. Nej, jag kan inte kassaskåp. Frans Jäger. Typ Frans Jäger. Jävligt. Swe-safe. Ett beige kassaskåp. Så det betyder att det är helt allvarligt när det är beige. Och jag gav mig på med game. Ja. Lyckades faktiskt öppna det. Med gem. Och jag förstår, länge höll du på? En gång lycktes jag. Det tog inte alls lång tid. Men aldrig mer. Du tror inte att det redan var lite öppet? Kan det ha varit det? Det var ganska mycket öppet kanske. Det kanske var så att jag var där och pillade flera gånger. Sen gick pappa och låste upp. Men kan det inte ha varit så att du tog ett gem och trädde igenom det lilla hålet i nyckeln och vred bara i gemet? Och vred nyckeln. Wow. Nej, faktiskt. Alltså, det gick. Men det var nog ren tur. Men det är sjukt enkelt att dyrka lås enligt de här filmerna på YouTube. Ja, men där kan du öppna bilar med tennisbollar. Alltså allt på YouTube är inte... De öppnade faktiskt med potatis ett kassaskåp. How to open safe with potato. Jag rekommenderar
den filmen på YouTube. De slår till kassaskåpet med en potatis. Och sen så kan de öppna det. Det är skitbra. Men på ett tips då, för det här var ju helt ovidkommande. Det är helt ointressant jag sitter och säger. Men något som kan vara intressant ur ett lyssnarperspektiv. Alla ni som lyssnar på via... Lascaris. Lascaris. Alla ni som lyssnar, om ni bor på hotell så har man ett sånt där litet kassaskåp. Just digitalt, det. Så slår man in sin egen kod och så går man därifrån. Mm. Och då tänker jag ju alltid så här, det måste ju finnas en huvudkod till det här, som personalen kan använda och sno vad fan de vill. Och så är det ju. Mm. Och den är oftast 5 nollor eller 6 nollor. Men då på YouTube finns det för alla olika typer av såna där hur man byter den koden också. Så då kan man byta själva safe, huvudkoden också. Och det kan vara ett bra tips till alla resande. Kan man gå in och kolla, kommer man in på sitt hotellrum, startar wifi:n och sen så wifi:n heter det kanske. Ja, jag vet, ja, vad heter wifi? Det? Wifi. Ja. Jag säger wifi. Ja. Det är pinsamt. Det är som hi-fi. Oh, jag skäms. Hi-fi. Ja, jag tror ni pratar om frun eller någon sån där wifi. Man öppnar wifi. Man går in på hotellrummet, öppnar wifi och så kollar man efter. De är helt gratis wifis. Ja, men ja, dyrka lås, sån är jag. Jag är typ 3 år i hjärnan fortfarande. Jag ska köpa dyrkar nu och öva på det här. Men vad kommer du använda det till? Ja, men jag vill kunna eget nöje, va? Så här, och så kan vi ringa dig ifall vi skulle bli utlåsta. Ja, exakt. Och när jag gick i högstadiet, då var jag så här, jag vill ha en MacGyver-kniv. Ni vet, han har en sån här Swiss Army Knife. För MacGyver kunde lösa allt med den. Så jag och typ 2 kompisar köpte sådana. De var ju dyra då när man var liten. Hade han Swiss Army? Han hade oftast en Swiss Army Knife. Ja. Och man skruvade bort allt som satt, för det var ju skruvmejsel. Man skruvade bort varenda liten skylt, varenda liten krok och allting. Man skruvade bort allting man hittade i hela skolan. Mm. För den där får vara lite som MacGyver. Nej, jag minns inget MacGyver-avsnitt där han bara skruvar loss skyltar och sånt. Nej, jag går ut på skolan. Wow, vilken cool nödutgångsskylt. Den vill jag ha på mitt pojkrum. Jag skruvar ner den. School over there. The Phoenix Foundation. Ja, Phoenix Foundation hade lagt sig direkt om man skruvar bort så här safety equipment. What the fuck have you done, MacGyver? Har du öl, Jörgen? You've just demonterat ner en skylt. Så där pratar skoljävelen. Inte. Han är flint i killen. Nej, han pratar, jo, han pratar så. Nej, han pratar perfekt engelska. Why helvete are you, MacGyver? Nej, men ska jag prata lite om... Fast det här är ju inte roligt, utan för han är... Ja. Är det en psykisk sjuk? Precis, för han är ju tokig, men inte på det roliga sättet. Nej, han är farlig. Men han är livsfarlig. Jag skitviktigt, men han kommer inte fatta detta, för han har ju redan så mycket röster i huvudet, så varför skulle han vilja ladda ner fler röster? Berätta om som hotar er till livet. Det är precis det han gör. Ja. Och det, ja, men, ja, jag ser på dig, Fredrik, men det är helt allvarligt och helt sjukt. Men det som är lite solskenshistorien i dagens läge. Du lägger upp det som en solskenshistoria. Det är att han inte är så nära just idag. Har han fått diagnosen helt jävla sjuk av en läkare? Okej, okay, perfekt. Ja. Eller nej, tyvärr inte med en av oss. Han körde upp. Han är ju efter mina föräldrar. Han har ju skurit i hans däck flera gånger. Jävlar. Och han är ju helt psycho. Körde upp förra helgen. Körde in på deras gård. Kastade stenar genom fönstret. På lördag natten, det är ingenting att skratta åt. Var det öppet? Nej. Skratta eller gråta, det är de två alternativ vi har. Så dagen efter så är de lite mer beredda. Så då kommer han, kör upp igen. Då har de lagt en spikmatta på hela uppfarten. Min pappa som är Superman. Ja, det är han, fan han blev helt sjukt vansinnig, för han satt uppe och väntade på dem. Springer ut med baseballträ. Din pappa? Ja, i typ sina foppatofflor, kalsonger och en morgonrock från Yasuragu. Vad är det för skrämmas? Eller? om man ändå sitter uppe och väntar, varför är han klädd på det? Nej, han hade en långkalsong på sig. Men då ska vi komma ihåg att Saras pappa är ju, kan man se hans människotyp i filmen Hair. I scenen i Central Park. För han bodde ju i Central Park och ja, hippie. Ja, precis. Han är ju gammal hippie liksom. Ja. Båda mina föräldrar är ju det. Liksom. Så att han gillar ju att gå med öppna, lätta kläder. Ja. Du tänkte så. Ja. Det som händer är att han ser att kör upp. Slänger 4 stenar genom fönstret. På bilen? Nej. Utan han slänger genom deras fönster. Han tar baseballracket och bara går ut och goes mental på den här bilen. Ja, på bilen. Ja, på bilen. Ja, nej, men han är inte... Han är hippie. Ja, precis. Hatar bilar. Avgas. Exakt. Försöker nog köra över honom. Och det är väldigt, nej, väldigt... Men vänta, förlåt. Det här kanske opassande, men... Han kastar stenen sittande i bilen. Jag är intresserad av hans kastteknik. Ja, det gör han faktiskt. Det har inte jag tänkt på. Han har liksom fyllt passagerarsätet med gatsten. Är det sån här kullersten vi pratar om? Ja, jag vet inte exakt vad det var för sten. För jag trodde de var tegelstenar, men de var lite större. Så det är nog med kullersten. Sen vägsten. Alltså. Ja, precis. Vägsten. Exakt vägsten. Och sen backar han ut och drar. Ja, och han skriker ju. Men då är däcken trasiga då, eller? Ja, de någonstans på vägen. Men vi har inte fått tag i honom än, så att det är fortfarande... Är det lite varning till allmänheten här? Ja, det är varning till allmänheten. Någon åker
runt på fälgarna med trasiga framrutor. Hade han byggt en spikmatta? Jag tänker gå in på det. Hur såg den ut? Ja, men jag har förstått att det var silvertejp och så stora spikar. Silvertejp. Och så gömd han har tejpat ner gruset, dem alltså. Liksom. Ja, tejpat ner dem, ja. Fy fan, vad cool din farsa. Nu vill han bygga en vallgrav. Men att du var liksom... Varför jag tar upp det? Vad händer nu? Att du tar upp det. Nej, men vad händer nej, nu då? Jag vet inte. Det är detta jag tänker, det kommer att vara en följetong kanske. Men kommer. En obehaglig. Ska den ha en signatur? Men du, det här... Dirk McStride kanske. Ja. Är det här lite vad som händer i ett Sverige där de har avreglerat psykvården, ja, såklart. Typ släpper ut alla i Örebro. Vi ser Ranelid stå på en scen. Vi ser folk kasta sten genom fönster. Torsten Flink. Ja, det händer grejer. De det där är väl exempel på när man släpper in psyksjuka i värmen. Liksom. Alltså, man hyllar deras avart. Ja, kanske. Ja, lite grann. Ja. Det här är ju mer... Han får inte vara med längre. Eller? Det är ingen släkt med honom. Alltså hade han fått vara med på Melodifestivalen så att allting har löst sig. Det är ju verkligen nummer. Känner, liksom. Ja. Konkurrent till Shamanon. Jag tänker på två grejer när jag hör den här historien. Jag tänker dels på han som bodde i en bil där i Norrland. Ja. Och jag hade skulder och gömde sin bil. Alltså det ödet är ju... Och så tänker jag på Nordman. Jag såg honom igår. Han som sjunger. Håkan. Ja, Nordman. Han byggde ju ett eget rehab i sin egen bil. Berättade han ju. Ja. Han körde ut i skogen när han var pundig för något år sedan. Och så bodde han, för han fick ingen hjälp. Man får ju inte det så lätt. Man ska ju helst döda någon. Då kanske man får hjälp. Så då så åkte han ut i skogen och satt där i bilen och försökte tända av och må bra. Funkade? Han fick väl något superåterfall tror jag. Och var tagen av polisen sen. Det är dumt att ha knark i hans facket. Ja. När man ska tända av. Ja. Jag såg när vi går på Odenplan. Han stod och pratade med någon. Ja, som vi svarar på det. Det var i Vela Skaris, ni hörde. Och jag tror att det var kanske något fan. Snacka om jobbiga fans. Olika artister, kändisar har ju olika typer av fans. Har du några jobbiga? Som man är olika avundsjuk på. Nej, våra är ganska schyssta. Liksom, eller mina, våra, jag och de som gillar mina Mackans program. Är det mest yngre män? Ja, det kan man säga att det är. Är de nakna? Nej, inte så ofta, men ibland. Men i alla fall, men jag kan tänka mig att Nordmans fan är nog några av dem jag helst inte skulle vilja ha. Vad är det då? Är det... Jag tror att det förenas dels i det här missbruksgrejen. Lite... Nu kommer en lastbil utanför. En flygplan. Men en flygplan. Lastflygplan. Ja, men jag tror att Nordmans fan förenas av att man tycker att det är imponerande att han har tagits ur ett missbruk, fast han inte har gjort det uppenbarligen. Att han har suttit inne och ändå liksom kommit ut och är härlig och kan prata om det. Och att det är jättedålig musik. Det är väl det som förenar Nordmans fan. Samma som Pluras. Ja, lite grann. Jag kan säga det till vår lyssnare också att två saker är Sara känd för. Hon är tillsammans med Johan Glans. Det är viktigt. Det är det folk minns. Och att hon överhuvudtaget inte ingen har någonsin sett kan bara... placera en känd person. Nej. Om man eller säger ett känt namn så finns det inte där. Nej. Eller något teknik. Och du jobbar som en kändiskvaller humorprogram. Man skulle vilja hur funkar det? Och sen bäst var ju också politik. Jobbat med politiskt program. Du skriver just nu för Extra Extra. Ja. Kommer på skämt. Och du har gjort det för parlamentet också. Hon är redaktör. Ja, men det är väl samma sak. Ja. Det låter väl lite viktigt. Men skitsamma. Du får in manusförfattare och de bara gör sitt skrivande. Men tittar de på dig ibland och är så här: vet du inte vem... Lill Barille. Vem Mikael i Nordman är? Nej. Ja, men jag har hört namnet. Ja, det räcker väl. Ja, men name dropping kommer man långt på. Ja, ja, men det är det ni kommer höra extra om du lyssnar på det. Så är det name dropping bara. Lyssnar man med fördel på det? Nej. På vadå? Stänger av ljudet och tittar på... Just det. På Jesper Rönndahl. Jag tycker extra är ett sånt där program som man kan verkligen stänga av ljudet och njuta av lika mycket då. Tycker jag. Det är en visuell upplevelse framförallt. Ja, det är en ögongodis. Ja, det är ju starka färger. Jag har ju varit med i extra extra. Det har ju du också. Ja, jag har varit med allihopa. Alla vi här inne utom Fredrik har något med extra extra att göra. Ja. Fredrik däremot har gjort en reklamkampanj för Arbetsförmedlingen som han hatar som kund. Innan vi börjar inspelningen här av Erik, vad känner du för extra extra? Nej, jag tycker att extra extra är ett jävla junk. Ja. Ska vi rota lite i det här med Fredrik kärlek kanske? Oj! Nej. Yes! Saved by the gun. Ja, nu lyssnar på Viala Skaris nästa vecka, nästa fredag, för det är ju då man hör Viala Skaris, vart man nu laddar ner. Ja, då får vi höra Fredrik berätta lite om sin kärlek. Vad härligt. Det vinnerliga kärlekens historia. Tack för i afton. Eller ja, vi kan vara mitt på dagen. Ingen aning. Det är podd där. Mors. Skit. Ja, men den tutar den.